Välkomna tillbaka till Kuratorns kök. Här möts skådisar från Strula och Jobbigt i en matlagningstävling. Förra veckan så mötte Stella och Elliot i en rafflande mackkamp. Där de gjorde mina favoriter, just det, mackor. Jag vet, en väldigt, väldigt oväntad vinnare. Vi får väl se hur det går idag. Är det dags för två nya personer att mötas i mitt kök. Välkomna in! Välkomna hit. Välkomna hit. Tack så mycket. Vet ni vad ni ska få göra idag? Jo! Ni ska få göra förhoppningsvis riktigt, riktigt. Välkomna hit. Tack så mycket. Vet ni vad ni ska få göra idag? Jo! Ni ska få göra förhoppningsvis otroligt smarriga milkshakes. På bordet så har ni otroligt fina delikatesser att välja på för att göra den optimala milkshaken till moi. All right? Ni har 15 minuter på er. 15? Tiden startar nu! Men vi tar liksom. Rasmus, ja. Och hej och hå. Men vad är era erfarenheter av milkshakes? Mina erfarenheter, det är väl typ att jag gjorde det någon gång när jag var liten typ. Det är väl det. Vad var det för milkshake då? Jag tror att det var så här Oreo milkshakes. Ja, gott. Ja. Du då, Rasmus? Nej, ingen erfarenhet alltså. Oj, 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 vi har en underdog bland oss. En extremt erfaren och en som aldrig har gjort detta tidigare. Är det han med? Ja, okej, det var bra erfarenhet här borta. Är det här bra? Jag ser också det som att du jobbar lite det nyttiga hållet också. Lite bär och lite bananer och lite sånt där. Och inte bara glass. Nej, men jag går på känsla. Ja, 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 visst, visst. Ja, men jag gillar känslan, Jag ska inte störa er i ert lilla verk här, men en liten rolig anekdot. När det kommer till det som mixet så var det faktiskt en gång när okej, då är det 30 sekunder kvar. Tiden är ute. Och det är dags för mig att smaka av de här milkshakesen. Okej, ge mig milkshake nummer ett. My milkshake brings all the boys to the yard and they're like it's better than yours. Vilken kreation. Berätta för mig hur du har tänkt. Alltså jag ska vara helt ärlig med dig, jag har gått på känsla. Du har gått på känsla. Och min känsla känns rätt just nu liksom. Så. Varsågod. Tackar, tackar. Mycket grejer på. Ja, jo, men det är lite, det är lite kakor, marshmallows, sådär och sådär. Ja, men gott! Alltså, jag gillar kombinationen. Ja. Men nu till det riktiga provet. Sug röret. Vad är det som döljer sig i det här? Blås så här. Tack så mycket. Ja, oh, gud, tack. Ja. Daphne? Ja? Milkshake, tack. My milkshake brings all the boys to the yard and they're like, it's better than... Jag skyller på att gröten har smält lite. Mm. Ja, men du har dekorerat precis som Rasmus säger. Fast på ett helt annat sätt. Ja. Lite så här Oreos, en munk, en typ halv munk där. Lite rinnig grädde och strössel. Strössel, ja. Men då går vi in på det tunga artilleriet igen då. Då åker vi.
Tack så mycket. Ja. Ja, men då har jag smakat på de här två milkshakesen. Två vitt skilda milkshakes. Och jag kommer nu att gå härifrån och överlägga. Ja. Hej då! Två väldigt olika milkshakes. Daphne har ju satsat stenhårt, men den var lite rinnig alltså. Och Rasmus å andra sidan, han hade en väldigt god, men den känns också väldigt safe. Insupa känslan att jag vet vem vinnaren är och det vet inte ni. Nej. Och det här var en jämn kamp. Med motiveringen, vad är det man brukar säga? Grädden på moset är inte alltid en bra grej. Ja. Vinnaren i dagens tävling är Rasmus! Och det var faktiskt allt för idag, känner ni. Men frukta icke vi snart tillbaka. Och om ni har några tips på vad vi ska testa i Kuratorns kök, kommentera här nere och håll utkik inför nästa avsnitt. Svosh!